Fyra, allihopa. Det är dags. Du menar storhoppet. Okej, var beredd. Och träffa mig lite hopp. Ja, jag är en majestätisk ord. Jag är oslagbar. Vad är det? Vad var det som lät? Någon som ska beskyddas. Tyst, tack. Hur gick det med dig? Hur ser det ut? Superfrön, va? Ditt valpansikte är snyggt! Åh nej! Min älsklingstand! Den ramlar ur mitt älsklingsansikte! Det är katastrof! Nej, brorsan, det är toppen! På riktigt? Ja! Har du hört talas om en liten dam som kallas för tandfen? Vem då? Tandfen är en av de mest magiska som någonsin har funnits! När man tappar en tand flyger hon in i rummet och byter ut den mot en peng! En hel peng! Det är otroligt! Allt du behöver göra är att lägga den här under kudden och sen kan du somna! Jesus, Jesus! Så galet att tandfen ska komma på besök! Vad spännande att få en peng! Okej, godnatt! Ha, god morgon! Ja, det är morgon! Var tandfen här? Va? Det är ju en tand! Var det min supertuffa, jättekola, blanka peng? Åh, vad hemskt! Alla ska få en peng för en tappad tand! Åh, jag som ville få hålla en magisk peng i mina små tassar! Du, jag har en idé! Snark, snark! Jag sover! Hej, det är jag, tandfen! Så! Okej, valpörning, nu kan du vakna! Men oj, jag kan knappt tro mina små ögon! En peng! Bra jobbat, prinsessan! Du spelade så bra att jag trodde det var den riktiga tandfen jag såg. Åh, det kändes härligt! Nu kan vi sprida magi om in till alla de andra nybörjarna som väntar förgäves på tandfen! Vilken bra idé! Och ni får bli tandfens medhjälpare! Det låter bra! Jag behöver extra tänder till mitt experiment! Och är det pengar inblandat behöver du en finansexpert. Och jag är proffs på att slå ut folks tänder! Hej. Oj, förlåt. Tackar! Ja, i natt, vänner! Ett handjakt för hela slanten! Jag hittar på en bättre slogan. De magiska munvännerna! Gaddgrabben! Schyssta tänder, va? Doktor Flor! Det blir så spännande att titta på dina tänder! Jag visste inte att vi skulle ha varsin slogan! Riktand! Är det pengar inblandade får vi följa reglerna. Jag tänker inte åka in igen. Och hennes kungliga höghet!